Igår så drog det äntligen igång Melodifestival Cirkusen, första deltävlingen i Malmö. Och favorittippare Gio, han höll för trycket och gick vidare till finalen i Friends Arena. Och det gjorde också 18-åriga debutanten Ellen Benediktsson, som kanske var en överraskning för många. Vi hade vår reporter Maria Forsblom och fotograf Micke Malm på plats i Malmö. Och Maria ska finnas med på telefon. Vad säger du, Maria? Var det rätt artister som vann? God morgon, Jessica. God morgon. Jag säger väl som Christer Björkman gör. Det är ju alltid rätt låtar och artister som vinner eftersom det är svenska folket. Men som du sa, det blev ju en liten chock för många att Ellen gick och dominerade så som hon gjorde i Malmö Arena igår. Att Yuhio gick vidare, det trodde ju många. Han var ju favorittippad hela veckan och skulle väl snarare varit ett fiasko om han inte gick vidare. Sen så var ju Helena Paparizou en stor favorit också. Men hon kom ju till andra chansen i alla fall. Och hon sa på efterfesten att hon inte var besviken trots att det då bara blev andra chansen. Hon ska ju ändå fortsätta en gång till. Men jag vet att du också var på efterfesten. Du låter väldigt pigg ändå, måste jag säga. Hur var efterfesten? Det är ju där det brukar hända. Ja, det är där det brukar hända. Och det var där det hände igår. Det var riktigt bra drag, trots att det ändå var bara första delfinalen. Mycket attacker, så, eller vi säger helt enkelt tack till Mahan Moin som drog igång efterfesten. Hon hoppade upp på baren och sin egna låt kom där. Och sen så var ju Ellen Benediktsson verkligen drottning på festen också, inte bara i arenan. Hon körde loss ända till klockan 6 på morgonen. Yuhio såg däremot inte ut att ha lika kul. Han satt mest på sin stol och drog inte så jättemycket på smilebanden faktiskt. Men är du redo? Kolla in lite hur det såg ut på efterfesten och när tv-kamerorna slocknat. Jag är jätteredo. Hoppas tittarna är det också. Ja, nu kör vi. Jag är bara helt borta. Precis som i fjol. Det vart inget lättare i år, om man säger så. Jag ville slå mig själv från förra året, om man säger så. Och det gjorde jag. Det kan jag erkänna att jag tycker. Yuhio har ju varit en stor favorit hela veckan. Igår morse var det inte alla som hade koll på Ellen Benediktsson. Men nu har alla de stenkoll. Grattis! Tack så mycket. Vad var det som hände här? Ja, du, vad var det som hände? Jag vet inte riktigt än, men för mig så hände det så otroligt mycket på de 3 minuterna som jag gjorde mitt bidrag. Jag har aldrig känt något så starkt. Det jag tänkte på hur jag har lyckats komma hit. Och så bara, ja, det var så starkt. Efteråt så bara rann det. Man vill ju vinna. Det måste man vilja. Jag tror jag sprack en gång någonstans. Någon så här liten grej, men det... Då jag typ skrattade inombords och bara, vad fan, en liten sak ska förstöra hela, men det är skitsamma liksom. Det första stoppet på Melodifestivalen är över. De sista intervjuerna görs i denna stund. Men de flesta vill nog bara till efterfesten just nu. Jag ska fortsätta dansa så här. Ni kommer kanske bli jättetrötta på mig. Och dansa, det kan du. Det har vi sett. Dansa massor. Allio. Tack. Du var inte så sugen på champagne. Nej. Varför? För att jag är inte det. Behöver jag någon mer anledning? Jag har ingen lust att dricka. Grattis till andra chansen. Tack så jättemycket. Trodde du det här? Nej, det trodde jag faktiskt inte. Men det är fy fan vad roligt att vara. Så det var riktigt nice att köra för hela arenan. Alltså. Haha, tagen på borgen. Direkt från. Jag har precis varit i toaletten. Jag har gjort någonting som många flickor brukar göra. Var lite tjejsnack och pudring. Ja. Ellen, du såg ut att vara en van champagnesprutare. Du tyckte det, ja. Nej, men jag är en van champagnedrickare. Det är fortfarande lite skakigt när jag ska svälja. Så att, men det smakar gott. Jag har sagt i en intervju att jag dricker champagne eller vatten. Så ja, det är antingen eller. Men du är verkligen i gasen. Ja, men nu har jag liksom så här fått vara. Jag träffar hela min familj, hela alla som var i arenan, kom upp till mitt rum precis. Jättemycket energi, sådär, så som det ska vara. Så vad är det du kommer göra ikväll då? Umgås med mina syskon, min man. Jag får äntligen träffa min man. Vi har liksom gått om varandra. Han har verkligen varit jättesupportive och stöttat mig hela vägen.
Men nu får jag lov att krama honom lite tycker jag. Upp till familjen och grattis. Tack, tack, tack. Hej då, vi syns i Lidköping. Ja, bra drag förstås, precis som sig bör. Den enda som inte såg så himla happy ut, det var väl faktiskt Yohio, men det gjorde han inte på hela kvällen, om man ska vara helt ärlig.